Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny vlogg här på min YouTube-kanal. Nu är tillbaks med en ny vlogg. Det är inget höstäventyr för de är slut nu. Jag vill tacka så mycket för alla hösten. Vi såg, jag tackade ju inte i det sista avsnittet, jag glömde säga det i slutet. Och ja, det är fortfarande höst. Nu hoppas vi snart på snö. Och nu denna morgon när jag var i skolan har det varit konstigt. Det har liksom inte varit normalt än inte varit. Det är liksom onormalt nu när det är tisdag för mig. Ja, vi ska göra en liten längre promenad. Ja, promenera hit. Yes, härligt. Oj, det är lite halt där. Alla löv och lera och sånt. Och igår så kom min skrivarlärare tillbaks. Ja, men då var jag inte här för jag var ju så dödstrött. Det såg ni från videosarna igår. Ja, jag var ju hemma för att jag var helt stentrött efter söndagskvällen. Så det gick inte, men sen var det tråkigt att vara hemma också. Jag vill ha någonting att göra. Ja, nästa vecka blir det mer speciellt för då kommer vi sätta upp julen och det. Sen kommer mina julvideos i framtiden. Yes! Och efter det blir det som vanligt jättelänge. Och inga dansvängar eller sånt. Vi får se. Ja. Så är det. Yes! Ja, jag har inte så mycket att säga. Det är så deppigt väder. Det är ovanligt varmt i hela 10 grader. Därför har jag inte mössa eller vinterjacka. Fuck! Det är så varmt, säger jag bara. Det är inte alls kallt. Det är det som är det sjuka. Det är ju väldigt varm höst. Det ska vara kyligare än 10 grader. Blåser lite kallt, men det gillar jag. Jag får lite mer i vinterkänsla. Och här har vi gått till flera videos den senaste tiden. Och nästa video har jag tänkt på att göra en reaktionsvideo igen. Jag reagerar på fails. Igen, vi får se. Ja, yes. Ja, för mig är det 2 veckor kvar till min första julvideo. Men för er är det 12 dagar kvar. Yes, vad då? Härligt, julvideos. Snart. Yes. Inte än, men snart så sätter julvideosarna igång. Ja, så vad då? Nu är vi här. Yes, härligt. Så vad då? Och det här hållet brukar jag gå till kreativt skrivande. Så är det. Nu ser jag på buss som så ej trafik. Yes, härligt. Och huset är uppe. Yes. Och nu ser jag jul här, något sånt. Yes. Det är fint. Jag kan visa. Ja, så här ser det ut. Och inne i de fönstren när ni sitter där inne så är det jul här. Jag kan visa igen. Ja, så är det. Härligt. Julen är på väg. Yes. Åh, nu ser jag den vissa vägen. Jag går. Sådär. Nej, men ni har aldrig sett din video. Men nu kommer det för första gången. Och det här året brukar jag gå till skrivandet. På måndagar. Yes. Så är det. Och så sten. Yes. Och den. Och här borta någonstans. Det var min gamla skola. Rings by. Så. Ja. Så är det. Små kyl, men det är inte så galt. Nej. Det är rätt skönt. Väder. Japp. Så är det. Sten. Mer sten. Yes. Så. Yes. Härligt. Ja. Onsdagspromenad. Nej. Tisdagspromenad är det ju. Inte onsdag. Imorgon. För mig är det tisdag. Men för er är det torsdag. Yes. Vi kan visa så här. Så huset. Yes. Härligt. Nu ser jag bilar komma. Yes. Så då. Yes. Hus. Stakethus. Yes. Ja, jag pratar lite tyst för det är människor nu i närheten. Och det är lite minst. Och prata till kameran när det är människor i närheten. Nu ser jag en grön buss. Och så ser vi en stenväg. Yes. Inget speciellt. Trappa upp. Och då står huset och där går en trappa upp. Yes, så är det guys. Yes. Härligt. Och det blåser lite och deps. Yes. Härligt. Och yes. Så är det. Yes. Och här borta är de gamla skolan och fotbollsplan. Yes. Så är det. Ja, snart har vi 5 minuters promenad på den här tisdags promenaden. Jag tänker att vi kan avsluta här. Borta. Den namnet. Yes. Yes.
Japp. Ja, det var bara någon som tittade, men ja, så gör jag. Folk tittar alltid när man går och filmar, men vad ska man göra? Kan man kalla någon för något konstigt när man går och tittar? Nej, kanske inte det. Nej, jag vet inte. Man får liksom inte bry sig. Nu ser jag en taxi. Yes, fast jag ska inte åka taxi. Jag tänkte vi ska gå in hit. Yes. Så var det. Ja. Yes, så var det. Och nu får vi ta det försiktigt om vi ska gå ner. För det är halt på löven. Här. Yes. Så var det. Yes. Ah, det är bara några barn. Det skrämmer inte mig. Nej. Barn, it's not creepy. Nej. Då får jag tacka för att ni skulle titta på denna tisdagspromenaden, säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätta in klockan och dela, så missar ni aldrig nästa video. Kommentera om ni vill se flera sådana här lite längre promenader på vardagen, så fixar jag det. Yes, ha det bra, ni är bäst guys. Hej då. Gilla, kommentera, prenumerera, sätta in klockan och dela, så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra, hej då.